Hej mina vänner, nu är jag tillbaka och vilken svetsning från en erfaren svetsare som har förresten över 40 år erfarenhet av svetsning. Det är mega fint. Jag orkar inte med att sätta ihop den idag faktiskt. Idag ska jag göra mig glädje av att jag har gitten nu färdig. Och imorgon antagligen visar jag den. Men jag är inte med idag, för jag tror att jag orkar inte med. Det är inte så mycket egentligen som jag ska göra. Jag ska förändra, men jag antagligen inte. Ja, bara en short egentligen ska jag ta på mig abborrmössan. Men den tar jag nu inte på mig. Jag är ganska slut. Vi har just kommit. En mycket fin resa till Norrtälje med mycket fina människor. Och det är varken Vattenfall, BMW eller hier styrreglering i Norrtälje som vill hjälpa. Utan det är människor som man betecknar någonstans som normalt. Och jag vill betona han som svetsade saken, han gjorde det helt oegennyttig. Men han får ju betalt. Men vi har inte avtalat någonting. Till alla de som i princip bara pengar, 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 pengar. Men så var det ju tänkt. Vi slår oss fram på något sätt genom oegennyttighet, kan man säga. Ja, det är väl bra. Ja, det var en resande, en fin, och jag fick det i statsmissionen gulaschsoppa. Wow! Jag tror att jag tilltar igen i vikten. Men om ni vill vara delaktig, ni får gärna beställa lite matpåse på ICA och skicka med den till Åkerövägen på ICA flygfuren. Det går jättebra. Det behöver ni bara göra i en app. Ni behöver inte ens röra era fötter antagligen. Det skulle vara jättekul. Om jag ska säga någonting till produkterna eller och vem de är eller så, jag gör det jättegärna. Ni kan också skicka lite udda saker som jag kanske ska kommentera i sammanhang här med mina videos. Annars ska jag nu ta det lugnt. Jag dricker faktiskt en Erdinger alkoholfri nu här. Och tittar lite grann mer i solen. Och sen ska jag tänka över dagen imorgon. Er önskar jag en fredlig och skön torsdag kväll och vi syns nu. Jag är fortfarande lite över rumplat av snäll och godheten som jag har träffat nu de sista dagarna i Norrtälje. Det är skönt. Lite orolig, alltså jag träffade ju då, några som var lite orolig om min EP95 typ, men jag hoppas att det har ordnat sig. Yes, tack för att ni tittar med fortfarande och snart. Jag vet inte om det blir imorgon eller om jag hoppas att det blir imorgon. Antagligen måste vi ventilera lite annorlunda i alla fall. Eller göra någonting annorlunda. Men det blir nog bra till slut i alla fall. Den viktigaste delen, nu funkar det så. Det hoppas jag i alla fall. Att det måste bara sättas ihop nu. Och det är lite pusselarbete. Och det gör jag antagligen imorgon. Idag har jag ingen lust mer. Jag vill bara njuta av sista delen av solen och gör mina extra hälsningar till Skåne. Tack så mycket. Alla. Och alla de som hjälpte till med. Det är så otroligt. Det är så otroligt. Jag kan en gång till säga
Ja, jag tror att jag gjorde precis rätt. Att jag är nu på rätt ställe i alla fall. Och han som har svetsat saken, han vet precis vad han svetsade. Ni får lite fundera på detta överhuvudtaget, inklusive alla trollar och så vidare. Jag vet inte, jag kollar i princip bara de där. Nu, jag orkar inte mer med dem där. Eller jag vet inte om jag orkar. Men titta gärna någon annanstans. Men ni alla, Freddys och alla andra som jag känner, ni får gärna titta vidare. Imorgon blir det spännande. Och hur utdragen allting blev och så vidare och så vidare. Men vad har ni gjort, mina vänner? Vad har ni gjort? Ni har gjort och avvaktat och delvis såg med glädje och glädje, skadeglädje eller vad man säger, på mig för att underhålla er. Men jag förstår detta, att ni gör detta. Det får ni också göra i fortsättningen. Jag kommer inte att gå under inga omständigheter mer nu. Jag till och med avslutar eventuellt kriget mellan Ukraina och Ryssland, om det finns nu en krig. Men jag tar i alla fall bort motivet, alltså resursmotivet. Och dessutom kommer Tyskland och Ryssland närmare ihop, som är ju mitt mål. Och sen närmar jag mig naturligtvis i avslutningen av barnhandel genom att jag närmar mig socialtjänstens myndighetsområde. Ja. Då syns vi imorgon. Härligt kväll nu. Jag dricker faktiskt en Erdinger alkoholfri. Det är också bra. Tack så mycket, Freddy. Wow, den finns fortfarande kvar. Och hälften av den här ägnar jag åt dig. Okej, okay? Den var jättebra. Emil, nu ska du träda också fram. Detta blir jätteskojigt nu. Han är ju lite någon annanstans just nu. Yes, okej. Okay. Då avslutar jag för idag. Hej då, mina vänner.